Ja. Vad fan? Vi båda fick ljudet. Ett av två curse. Nice. Det är bara att ta. Oj. Vad ryr. Äter banana, äter banana. Banana. Så jag nu är vi inne. Thrashing Separance. Ooh, mannen. Så ja. Jag har en jiggbag på dem också. Ibland står de ju bara stille. Ja, det gör de. Det gör de. Vi spanar upp i scenen då. Förhoppningsvis. Okej, det är två gallon. Okej. Fuck, kan de kunna? Japp, vi klarar av hela gaden. Yeah. Nice, nu är det bara att hämta lyft. Ska vi simma till galjonen då? Jag börjar ta den förra lyften från den förra galjonen. Okej, okay, så det var bara två vågor. Men jag tror någon har det är inte så många vågor på dig. Så är det. Oh yeah. Ja, där är han. Jag lyckas skjuta gunpowdern. Okej, okay. Fortsätt skjuta. Exakt, då är vi äldre för fan. Det är därför jag inte gillar bananer. Mannen. Det måste vara grejer kvar. Oj, jag spånar också i vattnet. Det finns... Ja, det är gunpowder. Nej. Jux. Mm-hmm. Alla tre. Ja, det är två vanliga gunpowder också. Sen inget mer.